Och sen då? Jag får spela upp det på is snart. Kollar du in i kameran? Ja. Hela tiden? Nej. Är ni med? Ja, typ. Som jag kan vara. Kör duggo duggo. Bao bao. Alltså ett eller flera? Som det är i versen. Kör. Så att du får gå upp och spela versen liksom. Men fortsätt spela versen. Jaha. Steve Harris. Du svinner. Ja. Va? Ett, två, tre. Vad fan gör du? Vad är det här i tiden? Ja men vad fan är det? Jag håller i spelen. Fick du sönder? Som fan. Som fan? Ja. Nej. Fick sönder som fan. Ah.